Hjälp, jag har samlat igen. Förlåt att det blev lite konstigt just nu, men det beror på att jag har ätit för mycket mat. Min personal Mohammed gav mig alldeles för mycket mat. Så det är därför jag är lite så här, ja, lite sådär just nu. Men annars är det bra med mig. Jag är inte sjuk eller sådant, ja. Så det är bara att jag är väldigt trött och har lite ont i just nu. Inte så mycket, men lite grann. Det betyder att jag kanske har igen. Jag ska kolla upp det sen, faktiskt. Jag ska ge te idag, men jag orkar inte göra det, tyvärr. Jag vill jättegärna göra det, men jag ändrar mig på det. Men faktiskt, jag kommer inte göra det. Jag kommer göra te som sönder istället. För jag orkar inte göra te idag. Jag orkar inte det. Jag vill jättegärna göra te, men jag orkar inte. Så det är därför. Så förlåt för det. Faktiskt. Annars hade det varit en bra dag idag, annars. Faktiskt. Och nu har jag en julgrej kvar, min julängel. Fortfarande. Faktiskt. Jag menar, var är din uppe? Om ni ser det. Det är ju ändå våren då. Jag är inte arg eller så. Det är inte jag, utan det var att jag är väldigt trött. Bara, jag vill lägga mig i tid idag faktiskt. Jag orkar inte vara uppe för länge idag. Det beror på att jag är väldigt trött. Jag har inte ätit melatonin än, men jag kommer göra det snart. Jag vet, Lisa. Men jag är glad att jag har fått, det är jag. Fortfarande, det är jag. Jag var inte illa eller så. Det är bara att jag är väldigt trött, jag orkar inte göra te bara. Jag är inte sjuk eller sådär, det är inte jag. På tal om Lidl, jag har inte varit på Lidl på ett tag nu. På tal om det. Alltså, förlåt jag sa det ordet mitt i vloggen, men jag var tvungen att säga det. Jag har sån här. Faktiskt. Jag har sagt att jag och Andreas har börjat skriva till varandra, faktiskt. Vi har väldigt bra kontakt. Jag ser det Tindra. Jag har precis pratat med min granne innan, Lisa. Jag ser det Tindra, lugna ner dig. Faktiskt. Ni kanske inte kommer... Nu minns inte, men jag minns i alla fall. Kommer ni ihåg att Simon Westerlund löste Rubiks kub med fötterna på audition när han var med Talang? Det är inte lätt att göra det. Det är väldigt svårt. Men han kan det. Faktiskt. Till arm blev faktiskt ändå det, så att han gjorde det på Talang faktiskt. Jag kan också göra ett sånt vlogg om Talang igen, men det varför inte göra ändå? Det var så varmt här inne. Jag tar upp löven för min uteplats här. Alltså, tiden är om det faktiskt ändå. Så sen, när Simon Westerlund var med i Talang så löste han Rubiks kub med fötterna. Missade den här vloggen, det var inte sant. Han gjorde också det. Det är helt obeskrivligt. Jag vet inte hur han lyckas med det. Men det var så coolt.
faktiskt. Nästa vlogg är inte om talang i alla fall. Fast inte. Utan du har hittat en annan grej faktiskt. Det kan vara så här. Jag kommer göra vlogg också om att hoppa bort med ett program på rymmen. Faktiskt så kommer jag också. Jag har också en vlogg om, jag har också en vlogg om, vet du, att man rekordade på tv-programmet till mamma, till exempel. Så det är, jag också göra faktiskt. Jag har inte varit inne på, inne på Instagram mycket, det har jag ju, men inte så mycket egentligen. Jag har varit inne på min granne alls, just som jag sa innan, på just på Instagram. Faktiskt. Men jag har ändå varit inne på de här två än. Min rätta person Tobias kommer snart. Faktiskt. Han börjar jobba snart. Jag är glad där, ja, men det är bara att jag är väldigt trött. Jag orkar inte göra te då. Någon tar bara. Faktiskt. Jag har inte sagt det här att min granne Lisa, hennes kontaktperson, eller man kan säga det egentligen, hennes jobb har precis slutat. Alltså Annika, tror hon. Precis. Och jag förstår Lisa i det här sammanhanget. Just. Ni ser det som att jag inte orkar göra vlogg heller egentligen, men jag gör ju vlogg. Men så var just. Men nästa vlogg är inte om det här ändå. Det är inte om Tobbe eller Marco att göra. Så här, jag kommer blanda vloggarna. Det är olika vloggar just, som jag gör. Faktiskt. Ja just. Men här loggar jag på talang i alla fall. Jag har ångest nu mer för att jag åt för mycket mat. Jag orkar inte äta så där mycket. Men jag överlever. Det gör jag ju. Jag har påskfjär, heter det jag. Ja, det är så. Ja, det var inte här bara något. Alltså, just här. Där. Just där, faktiskt. Och så har jag blommor där ute. Och så har jag inte det över den påskrisen och så. Bakom mig har jag också en grej. Den här.
Det är min passkrona. Men just. Jag vet inte vad jag ska göra nästa gång. Jag måste se helt enkelt vad det blir. Jag ser ingen pappa har den då. Jag brukar ge det till egentligen, men just nu har jag inte det. Det är lite ontat, men så blir det nu faktiskt. Nu har jag påskledigt, alltså nu är jag påsksemester. 4 dagar. Vad just. Idag fram till nästa måndag. Och sen så jag jobbar på tisdag igen. Så var lite på friskis. Så nu är jag tillbaka till helbarhet igen på onsdagen. Men däremot så är i dans ingen VIP av den där. Det har jag en nya vlogg idag också. Så jag gör det som nu på exempel. Jag gjorde en vlogg egentligen idag. Eller jo det har jag, men inte på kvällen så här. Utan jag har bara gjort det förut idag. Nu har jag ju Bagges torg. Så faktiskt och här hemma. Aj. Faktiskt. Men annars så var hjälpa med mig. Däremot kom på också att jag ska göra en hel vlogg om talanger. Kom på nu. Jag kom på det precis. Jag glömde säga förut, ja. Nästa vlogg är, som jag sa där. Att jag ibland åker vloggar. Nästa vlogg är om talanger för fan det. Kom på nu. För det är nu så här. Så här är det att ser. Ja, Charlotte Perrelli i alla fall. Alltså hon har varit med i talangören. Och just. Jag tänkte på nu. Artisten Charlotte Perrelli har varit med. Hennes här. Charlotte Perrelli har varit med i talangören en gång tidigare. Missade den där vloggen. Det är väl sant hon har varit det. Jag vet ju det för jag har sett det. Ja. Just. Just. Men annars är det. Så det ska man göra. Men det är helt obeskrivet egentligen. Jag vet inte vad som han lyckats med det. Men Simon är grym på det här. Jag vet inte vad han gör. Men han är grym. Han löser det med fötter. Det är inte det lättaste. Jag kan inte göra det. Nej, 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 nej. Det kallas inte jag. Då ska vi se hur man gör det. Ta med mig att ta en alltså bra. Byta till 2. Jag ska fråga om du ska se någonting i vloggen. Innan jag gör det. Innan jag gör det. Jag kommer. Au! Det är någon här nämligen. Jag ser med telefonen, tror jag. Gör det jag.
Jag hoppar tills nu. Det var mitt sovrum faktiskt. Jag sov där varje natt. För det var det jag blev förra då. Det är min keps och min kylväska. Hej Tobias. Vad är det? Nej, jag vill bara säga bara. Vad sa du? Vad är Lisa? Säg sitt rum. Sover hon? Nej, hon ligger och sover nu, Victoria. Vad gör det? De har ju precis startat varsin. Fast Victoria eller Lisa låg ju i sängen nu när jag kom. Med en iPad och pratade med henne. Men varför ligger hon med en iPad? För att... Det är bara Tobias bara. Han är här nämligen. Du vill höra honom. Visa. Det är min skjuta person. Så jag ska komma till Lisa bara. Hon sov visst. Jag sa med mina tal nu. Jag är här. Lisa låg och sov. Jag har göra. Så jag är klart att säga hej då snart. Och så bara hämta min, ta med mina tal när ni ser hur man gör idag. Ja. Det har sett mörkt ute förresten. Vad du ser det. Jailis ligger ut ögat över så går det god natt till henne. Men hon ligger och sover. Hon märkte nog inte att jag var inne. Nej, nu måste jag ta med mig ett tag. Vänta lite. Där är vi med mina tal. Jag kommer få göra till Lisa. Jag som är på den här kanalen. Faktiskt, jag har den.
Det var så den här och det är tillbaka den där. Den här men jag. Den här. Jag sköp aktuellt förresten. Nu ser jag tillbaka. Det här det var vid min pant. Jag har på en grej att tala om det. Jag ska blogga om det sen också. Kom på nu. Att jag imorgon åker pantar. Jag kan säga typ till Therese om det. Faktiskt. Jag har fast mycket pant nu så jag kan åka panta. Jag kan inte åka till er om vi måste se. På förmiddagen, vi måste se. Faktiskt. Det beror på om jag orkar det. Jag kommer gå upp 9:30 i alla fall. Någonting sånt här typ. Nej men nu måste jag ta det här. Sen måste jag arvsaxa min pappa faktiskt. Berätta varför det blev så här. Han vet ju redan. Men jag ska ja ändå göra det. Jag måste ta det här. Jag kommer. Faktiskt. Jag har bestämt mig nu. Jag gör te på söndag istället. Men som sagt, den här vloggen. Jag heter nu. Men som sagt, så den här vloggen är om talangen då. Faktiskt. Så ta en del upp. Jag älskar er allihopa. Och glöm inte premiär nu. Lisa säger då. God natt till er. Ändå. Faktiskt. Så jag ses vid dessa vlogg. Just om talang också såklart. Men då är det om Charlotte Pirelli. Då. Missade det. Så har jag här då ses vid dessa vlogg. Och så var det riktigt gott i natt. Det är alltså att lägga mig också. Jag lägger pappa fisch och sen ska jag i morgon. Och lägga mig. Vi ses vid dessa vlogg. Jag glömde att jag älskar er. Vi ses och godnatt och glad påsk.